Hej TikTok och alla mina följare. Jag vill be om ursäkt för att jag har varit elak mot er på mina livesändningar. Och det ska inte upprepas någon mer gång. Och jag hoppas att ni godtar den här ursäkten. Och att ni får ha en bra dag. Hej då! Te hablamos, compañeros.